Tjena! Det är det bästa att vi kör med introt nu. Sara, färdiga, kör! I keep still for a moment until my heartbeat races and my head explodes. I tried to chill but I couldn't. I'm off the charts, please take me where I wanna go. Lights glow, people move slow. If you blink right, bright glare, put your night cares down the sink like don't stop when the beat drops. Get your freak right. We're the only people that I wanna know. This night's gonna last forever. Oh, oh, under the neon lights. Come on, baby, let's get together. Oh, oh, under the neon lights. Jumping up, getting down, people moving to the sound. Oh no, this is where I'm supposed to be. Come on, baby, let's get together. Oh, oh, under the neon lights. Ja, då ska jag visa alla mina, vad heter det? Grejer jag fick när jag fyllde år. Så vi börjar väl. Först har vi den här hårborsten som jag nyss borstade mig med. Ja, den är jättebra, titta. Den är liksom mjuk här inuti. Och sen så är det liksom den där hår då. Och då gör det inte ett dugg ont när jag borstar mitt hår. Titta. Jätterufsigt här bak. Det gör inte ont. Sen det jag tycker att de är storebror var det. Trilskjuter tror jag det heter. Ja, det är klart. Sådär. Såna här. Sen en sån här. Ska vi se. Hur fastnade på datorn? Ja, men den är faktiskt rätt bra. Den fastnar inte på tid om ni undrar. Ja. Sen fick jag den här utav min pappa. Och så fick jag den här utav min mamma. Jag kan till exempel lägga någon rekvisita och parfym i den här. Så fick jag den här utav min mamma. Och i den här hade jag liksom tänkt att tuggummi eller småkrommor. Just det, fönster. Party Princess. Den kommer jag ha sen på min stora party. Och sen fick jag den här utav min pappa. Och han pratar spanska, så först skrev han inte spanska. Men ska jag läsa vad det står? Para la cosenza. Alltså till min smalis. Han tycker att det är jättesmart. Feliz cumpleaños. Que este muy bien y lo pases bien. Te quiero mucho y todo la familia. Ulises. Och sen fick jag den här utav min kompis Eskil. Och det är han som har golvpannan och stigande konstnaller. Ja. Så, det är den här med fina. Titta. Jättefina. Den har där mönster i. Sen fick jag den här. Det är en jättefin klänning utav min mormor. Den är jättefin tycker jag. Ja, första grejen jag fick ut med min mormor. Sen en till grej. Alla tycker inte det. Eller alla kanske inte tycker att den är så himla fin. Men jag tycker att den här var jättefin. Och så är det liksom ett här under. Jag vet inte. Det här är inte något sen. Förutom det där kortet som står i min mobil. Ja. Sen fick jag den här utav min mormor. Och det är inte bara det. Det är topsar och det. Men jag tar bort ena topsen. Där. Stiletas designbok. Yes, den fick jag klistermärken, mallar, mönster och tips. Titta, lyssna. Om dig, namn, det har inte jag skrivit, födelsedag, ålder har inte jag heller skrivit, men i alla fall. Du är stylisten. Du är rätta, Francesca, Ludmila, Camila, Nati.
Och alla vet inte vad malos betyder. Det betyder dåligt. Och buenos betyder bra. Alltså buenos och malos. Seriens stjärnor är uppdelade i 2 gäng. På ena sidan är det buenos, det snälla, Violetta, Francesca, Camila, Maxi och Thomas. Och på andra sidan är malos, det tuffa. Ludmila, Nati, Leon och Andres. Ja. Och så här ser det ut. Här. Ja. Sen så finns det... Säg mig hur du klär dig, så talar jag om för dig vem du är. Titta. Här ska man liksom... Det är bäst om man tar blyertspenna. Ska jag säga varför? För då kan man göra om den här flera gånger. Till exempel, jag tar en blyertspenna. Perfekt, okej. Lyssna nu då. Vad har du flest av i din garderob? Toppar, byxor. Vilka färger är vanligast i din garderob? Vitt och rosa, rött och svart. Vitt och rosa. Overaller. Overaller. Ja, något man tar på sig så när man ska träna. Det skönaste klädesplagget som finns. Något man tar på sig när man ska träna. Ja. Du har leggings tillsammans med en minisol och ballerinaskor, en lång tröja och grova kängor. A igen. Din stil är genomtänkt och medveten eller ändras från dag till dag. Okej, nu ska jag räkna alla ben. 1, 2 ben. 1, 2, 3 arm. Flest A. Romantisk som Violetta. Din klädstil speglar din romantiska personlighet. Du klär dig... jag är som Violetta. Hur viktigt är mode för dig? Här har vi en till. Titta, räkna ut dina poäng och läs din profil. Frågor. Eller nej, här och här. I alla fall, modefärger finns så här. Och så här. Modefärger igen. Här. Den här t-shirt-färger som jag visar. Men titta hur fult de har ritat Violetta. Och titta. Här är hon jättesöt. Ja, och titta. Man ska bara ta fram Camilla. Francesca är väl innan. Ja, titta. Här har vi Francesca. Francesca var rätt så lik henne. Och här har vi. Sen kommer jag liksom ta ut de här fotorna för att titta upp bilden. Sen här Camilla. Och så nästa är jag Ludvig, titta. Och här är en jättesöt. Nati, jag titta hur tycker man det kan göra. Detta är lite snyggare. Ja, och det var den sista. Ja, och det var det. Sen, ja, den här är redan gått lite. Sen, Violetta Hamburg. Och titta. Princess Velour i Color. Sen fick jag den här utav min kusin Jan. Fin, va? Och de här med. Utav hans flickvän också. Eller ja. Så heter det. Utav sin fru. Samara. De här med. Och titta här kommer. Titta här står också. Tindra, grattis födelsedag, önskar Valentina och Nathalie.
Okej, 100 kronor som är här, det kommer från Valentina och Nathalie. Och 550 kronor här i kommer från min pappa. Så bara dra det. Titta. Nu ska jag vara helt ärlig på det jag säger. Va? Trög. 20. 40. 80. 100. 500. Titta, här har vi alla de här. Titta. 1, 2, 3, 4, 5 20-lappar här. Sen 500. Ja, titta. De här 5 är här. Och de har jag här. Den här. 500. 40. Plus 10 är 550. Och så har jag en 100-lapp någonstans. Ja. Längst här bort. Ja, jag väljer sig. Sen fick jag de här byxorna utav min faster, Alicia. Ja, nu gillar jag dem. Sen fick jag, eftersom jag kanske ska börja rida snart, så älskar jag den här. Nu finns jag inte. Titta, det är bara så här. En häst bakom. Ja, sen utav min kompis Elina fick jag det här. Och då kan jag visa er. Ja, men det är 9 stycken sudd. Och så fick jag den här. Och ni vet ju förut att jag hade Hello Darling. Ska vi ha nu? Hello Darling! Det fick jag av mamma. Och sen, ja, den här klubban. Jag vet inte om jag visar det. I alla fall. Sen fick jag den här. Det här armbandet. Och just det här som jag har på mig fick jag också utav Ullen. Men det här armbandet fick jag utav mormor och morfar. Nej, jag fick det utav Janne och Samara. Och titta, det är liksom en katt. Titta. En katt, men det bästa utav det är det. Det syns inte bra, men det är i alla fall ett skohorn eller en hästsko och en hästsko. Så ser jag också på mina rider. Och så är det sagt, hon rider ju. Så i stallet när man rider har hon sagt att när man får sno. Men det var allting, så hej då!